korkade och lata snutar eller vakthavande befäl Knoll och konstapel Tott. Jag hoppas och tror att majoriteten poliser i Karlskrona är rimligt intelligenta och ambitiösa män och kvinnor med yrkesstolthet och rättvisepatos. Rubriken syftar sålunda på det andra. Ursäkta en enkel yngling från landet, men vem eller vad vaktar, vakar, vakthavande befäl över? Inte mig i varje fall. En kväll i slutet av februari bankade någon kraftigt på min ytterdörr. Jag ringde polisen som lovade att skicka en patrull, vilken emellertid aldrig infann sig. Det senare upprepades en vecka senare, den 3 mars, med kraftiga bankningar på dörren. Jag ringde ånyo polisen som skulle skicka en polispatrull. En timme senare, klockan 20:30, ringde det normalt på dörrklockan. Jag öppnade dörren. Utanför stod den alkoholmissbrukande eller alkoholiserade grannen i lägenheten över, Lars-Olof Trull, iklädd åtsittande handskar i syfte att misshandla mig. Dess bättre hade jag mobilen i handen. Om jag inte minns fel hade jag redan ringt upp polisen. När jag berättade för att jag var i kontakt med polisen avlägsnade han sig. Någon polispatrull uppenbarade sig naturligtvis aldrig. Däremot hörde en polis av sig vid 23:30 tiden. Tror jag att det var för att få veta hur det har gått. När jag gjorde en anmälan på polisstationen hade jag det tvivelaktiga nöjet att konfrontera med den tulpaktiga vardagsfascisten polisinspektör Per Ingvar. Den ska inte vara polis. An educated guess är att det tidigare har framförts klagomål mot honom. En psykologisk sanning är att personer dessvärre sällan förändras. Tilläggas skall att jag är en 70-årig man med allvarliga hälsoproblem. Att polisen missar en utryckning kan i bästa fall tillskrivas otur eller slumpen. Att man uteblir 3 gånger vittnar däremot mot en monumental inkompetens. En definition av vansinne är att upprepa samma misstag och förvänta sig ett annat resultat. Karlskrona-polisen är beryktad för sin passivitet i samband med en dödsskjutning för ett antal år sedan. Det finns ett talesätt som säger att fisken alltid ruttnar från huvudet och neråt. Om så är fallet är situationen riktigt allvarlig. Ett aktuellt exempel är FBI under James Comey. En undersökning visar att personer som haft kontakt med polisen som brottsoffer har en mer negativ bild av den svenska polisen än svensken i gemen. Inte förvånande, men desto mer alarmerande. Uppklarningsprocenten vid till exempel bostadsinbrott är, något tillspetsat uttryck, så låg så att den inte ens är mätbar. Motsvarande siffra för West Yorkshire var för ett par år sedan 30%. Förklaringen var / är att den brittiska polisen alltid försökte säkra fingeravtryck och DNA. Eftersom merparten inbrott begås av ett mindre antal kända brottslingar kunde man sedan matcha fingeravtryck och DNA. Att ett betydande antal brittiska poliser har en akademisk utbildning borde rimligen också ha en positiv effekt på polisarbetet. Inom andra sektorer, som till exempel medicinen, förkovrar sig svenska läkare genom att delta i internationella kongresser och genom att bjuda in gästföreläsare. Den provinsiella svenska polisen är uppenbarligen sig själv nog. På förekommen anledning vill jag meddela att jag har identifierat en ny medveten försvarsmekanism som innebär att en person försöker dölja att vederbörande har en intelligenskvot vilken som högst motsvarar den genomsnittliga inom den västerländska kulturkretsen, det vill säga 100. Genom att använda en aggressiv ton. Ingen blivande kriminalpolis bör ha en intelligenskvot som understiger 120. Detta var också den nivå som av intelligensforskare ansågs krävas för universitetsstudier på min tid. Det bästa argument för min tes är naturligtvis den generellt sett låga uppklarningsprocenten. Tillägg, 5 november. Det fega kräket Lars-Olof ljög sig ur knipan. Varför förundersökningen las ner med motiveringen. Ord står mot ord. Stödbevisning saknas. Sven Bertil, pensionerad huvudlärare i psykologi och samhällskunskap,